Sådär, välkommen tillbaka till ytterligare en sanning från trav.se. Jag sitter här faktiskt med bara Manfred denna vecka. Jens har fått lite ledigt den här omgången och vi ska ta en kik på Solvalla och STL-finalerna. Och vi har beräknat över 50 miljoner till en ensam vinnare, lite jackpot och grejer. Allt väl med dig, Manfred? Ja, det är bara bra va. Jag har varit iväg hela dagen på det SM-vecka här i Skövde, grannkommunen här. Så vi hjälper till lite på styrkelyftet där. Så nu har man varit med på SVT idag. Se, stiger i graderna. Ja. Jajamän. Ska också säga det innan vi sätter igång att vi är jätteglada om ni vill följa våran YouTube-kanal och även gå in på Sverige Spelar Facebook och trav.se Facebook och läser, gillar, kommenterar vad man brukar göra på sociala medier. Så är vi väldigt tacksamma om ni tycker det vi gör är bra. Eller gör det ändå, bara helt enkelt. Vi ska väl göra så att vi hoppar direkt in i första avdelningen. Och då är det klass 1-finalen och vi har en favorit i nummer 5, Like a Boss. Ja, det är väl en vettig favorit, men här blir den en bit över 40%, så att det är inte Örebro och Färjestad längre, utan nu ska den till Solvalla här och visa att den berömda ryckhuvan ska funka lika bra här. Visst, den har vunnit på Solvalla tidigare, men det är tuffare mot när det är final. Så att, vi är väl inne på att gardera, men jag tycker det är rätt favorit och rankar den faktiskt först. Det är mycket på läget för att de värsta motbuden tycker jag startar med lite sämre lägen här. Så att och det här är en häst som har tänt till rejält på den där ryckhuvan, och på Färjestad vill den fortsätta springa ett varv till, säger de ju, och så vidare. Så att det såg man ju där hur taggad den var innan de fick in tussar i öronen igen på den. Det tog väl emot lite sist en bit, men då skyller de på att det var lite dåligt fäste på Örebro. Men när Lia Strandberg ryckte huvan den gången så då kände han direkt att det här vinner vi. Så att det var inga konstigheter och då tog de verkligen in, men det var mycket lättare mot. Och nu ska den väl vara... Nu ska det väl vara siktat hit, antar jag, istället, så att han kanske inte skulle vara som bäst heller i förra starten. Nej, men hur blir det kört, tror du då? Var hamnar han? Nej, men han kör väl framåt ganska omgående här. Rakt fram. Det brukar ju gå att öppna lite snabbare bakom bilen när man har spår 4 eller spår 5 på de här banorna. Så att har man då stor favorit så borde han väl köra framåt bara. Får han dödens så funkar ju det med, men det finns till och med chans att han blir släppt till ledningen i kraft av sitt stora favoritskap. Ska ju komma ihåg att det är 220 000 till vinnaren i de här loppen, så att för en andra plats får man ju lika mycket som ett vanligt V75-försök, så att säga. Och då finns det vissa som kanske kan släppa lite mer välvilligt, speciellt en favorit då. Vi har ju en som inte alls är speciellt betrodd i nummer 4, Global Believer, som är väldigt startsnabb, som är precis bredvid. Ja, det är ju på att han gjorde en mycket sämre insats sist. Nu har man väl behandlat honom inför detta och han ska vara bättre och så, men att han då ska gå rätt ut och vinna en final känner jag som lite osannolikt. Man borde väl vara nöjd med rygg på ledan om det, så att man tar spets här, va? Men du var inne på gardera och vi hade en häst till som inte alls var sträckad, som är lite tappad den här veckan i nummer 8, Babsans Bankir. Ja, precis. Den var ju ute i det loppet där Global Believer, som du nämnde, där var tvåa på nyårsafton där, va? Då var den här mångas drag i loppet där och
Ja, och vann det loppet helt enkelt från trots bakspår. Sist så var den lite, jag ska inte säga uppanmäld, utan det är ju den klassen den är nu, strax över klass 1 egentligen då. Men det var mer rutinerade hästar som hade upp till en 650 000 på sig där, va? Så att den fick, det blev lite tungt och den fick lite sparat i mål, såg det ut som. Men då tyckte Petter Karlsson att den var nog inte lika bra den här gången, men så såg han att det var punktering, så att då förstod han lite mer. Jag kan ju ta emot lite då, om man jämför med att de har stenhårt pumpade smala däck och kör på, jämför det med en punka, så är det klart att det är värre. Sen finns det ju skillnad på punktering och punktering, så att säga. Nu blir det nya däck i alla fall på. Ja. Ja. Ja, lite bortglömd den här gången. Ganska så sträckvärd, får man väl ändå säga. Ja, precis. Så att trots spår 8 här så tycker vi väl att det är roligt att få med den på 1% när det har varit många skrik där ett par starter i rad, och så släpper de den totalt. Då är det läge att kliva på. Mm. Vidare. Japp, då har vi från bakspår här, som sagt, lite sämre lägen, men det brukar inte den här hästen bry sig om. 9 Yellow V. Det handlar snarare om att den ska ha en amerikansk vagn på sig för att komma till rätta. Och även om tränaren här säger att ja, nu blir det ju amerikansk vagn för att det är autostart den här gången och det var volt sist. Men det gör inte så stor skillnad, sa han. Men det kan vi ju se i resultatet bara utan att ens titta på intrycken i loppet. Den har ju faktiskt inte vunnit med vanlig vagn ett enda lopp. Men den har däremot ungefär 6 av 10 här med den amerikanska vagnen. Nu gick den väl amerikansk vagn i något, de här starterna i den galopperade i Norge också, va? Så att den kanske har 6 av 12 då. Så att det är ett stort plus med amerikansk vagn, och dessutom är det ett jättestort kuskplus här med Björn Goop upp istället för Thomas Urberg, det måste man ju säga. Så att nej, absolut en bra smygläge här och så vidare, och 15%. Den ser ut att kunna ta i lite, och den går från alla positioner. Jätteintressant. Vi var lite inne på 11 Extreme AF också. Fick inte riktigt plats just nu, men en häst som vi också tycker är extremt lite sträckad till 2%, som har gjort fina insatser på V75. Ja, vi trodde en hel del på den här på Kalmar sist när det var ett fint läge, utgångsläge, men då blev det galopp. Den har varit påpassad av spelarna ett par gånger i rad här, 5-6 gånger pengarna, och nu är den spelad till 1,5%. Den är väl verkligen tänkbar, men vi är lite inne på att spela med bara 3 streck. Det finns många mer tänkbara, kan man säga då, om man ska måla på i loppet. I det loppet som Extreme AF galopperade sist, det vann ju den här 7 Bottnas Idol med Preben Sövik. Den kan öppna ganska hyggligt med här ute, så att även om den kanske är mer stark än snabb, så att det är väl svårt att se hur han ska lägga upp loppet helt enkelt. Vi var ju lite inne och funderade på den, men det är ju verkligen risk för att man blir hängande ute i spåren då. För det är även om den kan öppna hyggligt, så är det absolut ingen raket ut. Andra betrodda som vi har varit inne pratat lite om här innan, det var 3 What the Winner, men jag vill lite inne på att det har varit lite lätt emot helt enkelt vid segrarna, och jag tyckte visst det är ju verkligen form på den, och jag var lite inne på att det kunde vara en rolig vinnare där på Axvall då, var bakom då var den bra som trea bakom Babsans Bankir och Global Believer. Hade toppspår och så vidare och toppkusk. Nu blir det ju ett kuskplus igen, så att visst, ska man måla på lite så är den väl aktuell med. Apropå toppkuskar så är det Magnus A. Ljusup för första gången på länge
på Hans R. Strömbergs 2, Barbaris. Och det som är lite intressant är att det samtidigt åker på en bike på den. Galopperade den, men den gick en gång i höstas här. Annars har den inte gått i den amerikanska vagnen på väldigt, väldigt länge. Vann från bakspår bland annat på Solvalla med den vagnen som unghäst här. Men ja, den har gjort en del starter och kanske att den inte riktigt räcker till att vinna en final. Men den är lite rolig till 1% i så fall. Mm. Mm. Men vi sträcka 5, 8, 9 i första avdelningen till att börja med. Så hoppar vi vidare till nästa avdelning. Och då är vi framme i lägsta klassen, klass 2. Och här har vi en favorit i bekantingen Chitchat nummer 8 med Daniel Wäjersten. Som vi garderade senast, men vann väl relativt enkelt. Ja, precis. Vi var ju inne på att kanske skulle bli lite tuffare där och att den här stallkamraten Debonairy Mary skulle kunna ge den en match. Visst, den kom upp och såg bra ut, men kunde inte riktigt utmana Chitchat den gången. Nu är vi väl lite, nu har Debonairy Mary slipper den bakspår här och var på och den här kan skam. Nog komma, va? Skam den som ger sig. Ja, precis. Vi försöker gardera med den igen här och hoppas lite på att Chitchat har en dålig dag, så att säga. Spår 8 är ju väldigt långt ut, så att det är klart att ja, det har ju varit fint, va? Men det är 15 tider ändå, även om den nu har vunnit alla tre i Wäjerstens regi och så. Debonairy Mary är inte en sämre häst, utan ja, 1% den här gången på sju Debonairy Mary. Det är jätteintressant. Så att vi garderar med ett par streck till. 2 Laban Lage har vi varit inne på ett par gånger. Näst sist valde vi att gå emot när den var så väldigt översträckad i ett ganska tufft lopp och höll ju bra, var bra ändå där på 14, låg 14 tid mitt i vintern här och full väg, så att det var ju riktigt bra insats ändå, och då släppte många den lite grans sist, då var vi inne på spika där och han fick ju loppet, gick i spets och allting, men då körde Konrad undan lite dumt och bjöd på lucka till Marabou Brodda från tredje invändigt som kom ut perfekt och kunde slå av den. Laban Lager är de nu inne på att man kanske inte, att den inte passar att gå i spets, så det är ju bara trams egentligen. Bara för att han körde bort den i ledningen så är det inte säkert att, jag menar, alla hästar, eller de allra flesta hästar går ju bäst i ledningen såklart, och det är närmaste vägen till mål och så vidare. Startsnabb häst. Men är han då inne på att inte köra i spets och vill köra i ryggar så kan det ju bli så. Men det är inte säkert att hästen går med på det nu när han hänger på amerikansk vagn för första gången. Nej, det är lite... går inte riktigt ihop. Men vi får väl se vad som händer. Det är ju, vi har ju en betrodd nummer 1, Everglow Lemon, inbandit där som... borde få svårt att försvara innespåret, va? Det borde han väl få egentligen, men han lyckades ju på Solvalla för tidigt i december här och hålla upp ett innerspår och vann det loppet då, va? Så att, den öppnar nog snabbare än många tror, men det blir nog svårt att svara Laban Lage och inne på att framförallt 5 Matadore ska vara den som är absolut snabbast från start. Nu är den ju spelad till 0,5%, så då finns det ju många kuskar som tittar på oddstavlan där och då tror och tror att han bara ska släppa, men det är inte alls säkert att man gör, för här är det också dags för amerikansk vagn första gången, va? Dessutom är det första gången ryktussar om att
läste fel, ja precis, ryckhuva, åker på för första gången och det, alltihop detta i 25:e starten liksom. Den fick ju, den hade ju en dålig säsong i fjol med skador och grejer och gjorde bara tre lopp. Och när han väl kom igång här på slutet av säsongen då så har han ju fortsatt att gå bra efter det. Den var ju faktiskt lite skrik på där i det loppet mot Everglow Lemon för två startsen på Färjestad och gick bra där bakom hästarna här. Så att, blev trea i det loppet. Den skulle kunna med de här utrustningsändringarna, skulle den kunna höja sig och faktiskt kunna vinna loppet både från spets eller från ryggledaren. Lite så. Jag tycker att tre Marabou Brodda hade extrem tur sist och nu blir den jätteöversträckad som delad andra handare här på sträck. Det är absolut inget jag vill gå på tidigt. Då får man ta riktigt många om man ska gardera. Eller ja, du är bara bitter. Jo, det är klart. Men, det är inte så ofta stona vinner i klassfinalerna. Visst, i klass 2 kan det gå, men det är extremt sällan. Någon gång varje år händer det, men ja. Ja. Kanske. Nej, kanske. Inte ens varje år i klass 2. Men ja. L4 Elvego Khalifa är det som är andra handlare. Den på en jättefin rad var ju totalt överlägsen där på Axvall. Men en som gick bra då bakom var ju 9 BB Savici som alla flaggade efter den starten då. Ja. BB Savici har fortsatt att gå bra, men lite mer bortglömd nu än han var efter ja, i Axvalla starten och det var. Så att BB Savici kan öppna ganska bra med häst nummer 6. 1%. Den är ju roligare än 3 och 4 om man säger så. Om man ska gardera, ja. Så att ja. Men första sträcket, är det chitchat eller är det Laban Lage? Jag skulle vilja säga Laban Lage på läget och så just att det är så intressant med en amerikansk vagn. Nu är det ju lite trist att Konrad Lugau ligger lite lågt och är inne på att kanske att han vill se köra den i ryggar. Men som sagt, det kan ju också vara så att hästen bestämmer ibland. Ja, vi sträcker hästarna 2, 5, 7, 8 till att börja med och hoppas att fel Weijerstenhäst vinner andra avdelningen och så hoppar vi till veckans gulddivision. Och då har vi en av omgångens största favoriter i nummer 9, Eddie West. Ja, visst, och den här kan ju spurta ner vilka hästar som helst även i högsta klassen här, speciellt på vintern då när det är lite lättare emot, men man ligger ju inte jätte, det är inte jätte plus i alla uttalanden här. Claes Sjöström har ju varit med i ett par såna här intervjuer och grejer under veckan här sen han kom tillbaka från semestern, och han säger att hästskötaren, ja visst, det är positiva träningsrapporter och så vidare, men han har varit borta i 10 dagar, tränaren är, och sånt är inte positivt. Stor favorit från bakspår, och så är han inne på att formtoppen ska vara lite längre fram, kanske till nästa finalomgång egentligen. Så att ja, då ska han ju behöva detta och något lopp till i kroppen där för att vara som bäst, och att den då ska vara omgångens största favorit till över 65%, det är i överkant. Den kommer att trenda neråt lite, det tror jag, för att det är fler än vi som har läst och hört de här intervjuerna under veckan. Så att ja, det är väl mest i brist på annat folk har gått på den här som spik på tidiga system där, så att men vi är väl inne på att gardera det här loppet.
Ja, brist på annat kan ju också bero på att det är svårt att hitta några riktigt jätteheta garderingar, men vi har letat, sniffat upp lite grann i alla fall. Ja, precis. Detta är ju ingen final, ska vi ju tillägga, i gulddivisionen, utan de andra klassloppen är finaler i SDL. Det här är ett försök till finalen på Solvalla 25 mars, och det är dit han siktar på att ha den på topp, så att säga. Ja. Så har vi sagt det, men så därför håller det lite lägre klass när det inte är när inte detta är någon final då, va? Nej, men vi sträcker några från lite bättre lägen här. Framspår är ju mycket värt, för det är svårt att ta längder i högsta klassen. Går det lite långsamt så håller de i farten, och vi ser väl inte att det är någon som ska hålla på och pressa ordentligt i dödens och bädda för Eddie West heller. Så därför är det ju lite intressant att spela några där framme. Vart vill du börja? Ska vi börja med 6 Pickleback Face? Ja, precis. Det är ju givna andrahandaren i loppet. Och som andrahandare, att bara vara sträckad på 12% är ju jättefint. Den här har ju varit ute i... nu har det inte varit så våldsamt betrodd, men jag menar, den har varit ute i Harper Hanover och lite sånt här, va. Där trodde man ändå den skulle kunna gå en rejäl rep, och det gjorde den. Men den tog pengar i ett sånt lopp. Från en folla långt bakersta follan där och så vidare. Var även ute den våren då i Paralympiatravets final, och ja, tog pengar där med. Det var en stor klunga bakom vinnarna där, så att det var rätt så jämn målgång där, så jag kunde lika gärna, ja, det var bra insats helt klart i de storloppen. Mm. Man kan säga så här, hade den haft en start, ett lopp i kroppen med en vinst, så hade nog den här kanske till och med kunnat bli favorit i ett sånt här lopp. Ja, precis, för han tappade ju formen sen på sommaren där i somras helt enkelt, så har den inte startat sen i juli då, så att det är väl det som folk oroar sig lite över. Det är en stark och rejäl häst som, ja, känns inte som den ska behöva en massa lopp i kroppen för att vara bra här. Om vi ser 2021 till exempel, hade den också uppehåll över sommaren. Den ställdes av i början på juni redan och kom ut senare på hösten och vann direkt i första starten där i ny regi då, när han kom till Vejersten helt enkelt från tidigare regi Robert Berg då. Den här har ju vunnit en hel del lopp och är jättebra, så att ja, den här kommer duga bra i gulddivisionen för Vejersten. Vidare. Ja, precis. Det är väl inte läge att gå rätt ut på Spickleback Face med tanke på att det finns viss vingelrisk och så, att den inte har startat på så länge. Så att vi garderar med ett par streck till. Jag tycker att 2 Alone gjorde ett jättefint lopp sist. Kördes till spets, sen släppte den mitt i loppet, men han bevakade och gick ut direkt när det fyllde på i andra spår där och körde i dödens. Då spurtade hästar som Chestnut Hill och Digital Class rätt fort ute i banan. Men han hade inga problem att svara dem och gick undan där. Så att ja, det verkar vara bra form på den här. Örjan upp återigen. Ja, precis. Det var ju Örjan upp. Ja. Och grejen är, den här hade ju totalt misslyckad fjolårssäsong då. Så att den nu har... kunnat komma tillbaka efter en träning sedan oktober här, va, och fick något lopp i kroppen och var bra redan då, fast det blev galopp då, men och så riktigt bra igen där efter en vinterträning där i sin nya regi. Den bytte ju regi för förra säsongen, så är det väldigt intressant att han har hittat nya växlar här kanske och tänt till lite på en annan vinterträning så att säga. Kan öppna ganska bra och är med där framme. Det är mycket möjligt att
man kanske kan köra sig till spets mot vissa av de andra här framme. Mm. Och bara 7%. Men vi hade en stänkare till. Ja, precis, som också på äldre dagar i ny regi tände till sist, va? Fem, Hawkcliff. Mats är ljus upp igen. Ja, nej, den är ju, den är klart intressant från ett så fint läge igen här. Den kan väl inte öppna så där jättesnabbt alltid heller, men kommer man iväg här så borde man ju kunna köra, man borde ju inte ta upp och backa från spår 5 bakom bilen, utan borde väl köra framåt här. Och den har varit i nya regin sen i slutet på november, va? Mm. Kollade upp här. Då har den ju bara då alltså hunnit med 3 lopp här i nya regin. Efter ett par lopp i kroppen så vann den ju då sist. Så att ja, det kanske kan få nya krafter även om det är en lite äldre häst. Ja, det är kanske ett litet lyxsträck, men när man letar motbud till den jättestora favoriten så är det ändå en tänkbart skrällbud på att den har höjt sig i den nya regin, plockade pengar i 200 000 kronors lopp här för Hanna Forslin. Och sen vann senast då, och så Mats Ljus upp igen, så att letar man skrällar så är den ju ändå något tänkbar. Ja, precis. Man vill väl att han ska köra snällt och så, men man borde kunna hoppa. Komma ner i något bra läge här tycker jag från spår 5. Vi har ju inte så många fler som är betrodda. Jag vet inte, Santis Cocktail var ju jättebra sist, men det är ju skillnad på motstånd nu. Ja, det är samma med de här Weekend Fun som är faktiskt ganska startsnabb. Det är klart att ja, den skrällde ju lite sist mot en så bra häst som Esprit Sisu, men det kändes ju inte som Esprit Sisu var riktigt på topp där. Hawkcliff var inte så långt efter i det loppet heller för den delen. Nej, och jag menar 8 Order to Fly är 13 år nu och 8:e spår. 11 Hard Times går ju jättebra gång efter annan, men vinner ju aldrig. Så att jag menar, det var ju 4 kästna till som vi pratade lite om där, om vi funderade på just att det var fint läge, och så var den ju faktiskt ganska positiv som 2 bakom Alone sist, men den har ju faktiskt inte vunnit på väldigt, väldigt länge. 21 starter i fjol, ett par starter i år. På V75 så gäller det ju bara vinster, så att vi stänger loppet på 2, 5, 6 och 9. Och så hoppar vi till nästa avdelning. Och då är vi framme i ett väldigt intressant lopp. Det är Margaretas tidiga unghästserie för hingstar och vallaker, 4-åringar. Och ja, som sagt, det är väldigt fina hästar här. Och vem var det som, glömde jag helt av vem som var favorit där, för det var så jämnsäkert. Men det är väl ett Milan Boko, va? Ja, precis. Den blir det på en fin resultatrad här. Och den har gått bra i de där starterna. Men det är verkligen svårbedömt. Den har bara tjänat 100 000. Det är klart att det är lättare motstånd och mindre pengar där nere på Volvega. Nu blir det långresa. Man ska väl övernatta, man åker redan, pratar om att åka redan torsdag och övernatta i Halmstad och så vidare. Det som jag tyckte lät lite konstigt, det var att man har någon utrustning på den, någon form av käkrem som inte är godkänd i Sverige, kanske var Erwin Bot inne på, så att den kommer inte gå med ordinarie utrustning. Det är en jättelång resa och jag tycker att det är favorit i fara. Det är innerspåret på Solvalla, där har vi sett fälla bättre favoriter än så här, så att det finns några väldigt startsnabba en bit ut, så att riskerar verkligen att bli över från start. Vi kan väl avslöja det redan nu att vi sträcker alla
i fjärde avdelningen. Inte så vanligt när det gäller oss, men vi kom fram till det för systemets uppbyggnads skull. Och kan väl ge en kort kommentar om alla hästar här då. Vi börjar med två, Windmill Jam och Johan Ornstein. En auktionsdyring som ska få lite utrustningsändring den här gången. Vad hade vi där? Det var första med rycktussar nu, va? Och, det är väl intressant. Det är jättefin stam som sagt, men det är det på många här. Ja. Tre bottoms up rule line är ju från stall Timon Örmus och första jänkavagn såklart. Nu när det vankas 300 000 i första pris passar man ju alltid Nurmos. Ja, precis. Redan gått 13,8 som treåring i sin fjärde femte start där, eller något sånt där, var över full väg. Nu, den kan öppna ganska bra, och Conti och brukar ju vilja ladda iväg bakom bilen, så att det är väl galopp eller spets brukar det väl bli när han kör för fullt första gången i bike. Det är jätteintressant, för Nurmos hästar brukar ju vara tränade i form. De brukar ju göra bra lopp direkt efter uppehåll, så att jag behöver nog inte vara orolig att det ska vara så ringrostigt. Nej, tidigt för oss. Jajamän, sen hade vi en strykning på Joakim Lövgrens Rapid Pell, så då går vi vidare till 5 Gatling där, va? Startsnabb, herre. Ja, precis. Väldigt startnabb och kan verkligen vara tänkbart spetsbud. Jag är lite inne på att 6 Byron Face, som är nedstruken till ett perfekt femte spår och för Vejersten nu med loppet i kroppen, ska vara lite bättre än sist. Den mötte ju en häst, blev ju slagen sist av Flap Setting. Det är en häst som har varit igång lite mer här på slutet, så att, och den här behövde verkligen loppet i kroppen. Lite inne på att den kanske skulle kunna ta sig förbi både bottoms up Brolin och Gatling, och kanske kunna komma till spets. Så att 10% på Byron Face tycker jag är intressant. Kan väl säga det kort då, att våra första sträckor i det här loppet är 3 bottom ups Brolin, 6 Byron Face. Ja, och sen 5 Gatlin och 1 Mellanbo också. Ja. Så att, men det är ju de som är lite betrodda, och sen kommer ju de här Windmill Jam bakom sådär. Ja. Det är lägesgynnade. Portofino har vi väl inte så mycket att tillägga om, förutom den 1-procentare som åkte med för att vi tog alla. Men däremot 8 Bottnas Justin var du lite sugen på. Ja, både 7 Portofino och Bottnas Justin är ju gynnade av den här invändiga strykningen. Men Bottnas Justin är väl den utav dem som kan öppna snabbast, vi är väl inne på här, och den här har ju startat på lite i vinter. Det brukar ju vara lite fördel. Den fick lite fart i benen med ett kortlopp sist och var jättefin då. Då gick jag på den som spik faktiskt på V86. Och då slog den, så vi ser, vem var det som var närmast bakom? Det var den här Sandokan som har spår 10 nu. Den gick också bra till slut. Den trodde jag skulle hamna lite bättre längre fram där, så att Ja, just det, David Persson säger. Är det något du vill nämna om de här bakspårshästarna, eller känner vi oss nöjda så? Ja, jag sa lite fel där. Det var ju Portofino som slog Sandokan. De var ute i samma lopp. Ja, precis. Då var ju Portofino bra från bakspår, och Sandokan hamnade lite fel på det, men gick bra till slut. De två var det som möttes, ja. Nej, i övrigt från bakspår så är det ju 9 Mr. Gigolo. Mycket startpoäng på att den har radat upp vinster, för Björn Goop har vunnit från bakspår på
Solvalla tidigare och vunnit för Jeppson när han har kört en gång tidigare, så att den är väl absolut aktuell. Bugatti Hall låter Claes Sjöström väldigt nöjd med och uppåt på, så att absolut tänkbar. Tolvan, Vanity Flair, det är ju fin resultatrad där med, och samma är den här gick ju faktiskt bra på V75 på Halmstad här uppe sitta kvällen i ett vanligt klasslopp på V75. Det är inte så lätt för treåringar att vinna mot de äldre hästarna, så att ja, den har väl fått lite hårdhet på det. Det är väl den som har minst segerchans i loppet på läget, men eftersom vi sträckar alla så åker den med också. Mm. Vi tar alla hästar och varnar lite extra då för 3 bottom-ups Brewline och 6 Byron Face. Och så hoppar vi till femte avdelningen. Och då är vi framme i silverdivisionen. Och här är det också väldigt jämnsträckad bland ett par hästar. Men knapp favorit just nu är nummer 2, Dwayne Sett. Ja, den är faktiskt knappt favorit. Ja. Nej, men det har varit riktigt bra snack på den här. Man hade opererat ett knä på den här inför förra starten. Så att därav så har han inte startat på någonting i höst och vinter här. Den var absolut inte väl förberedd för topprestation sist, så den behövde verkligen loppet i kroppen och visade att den gick bra ändå, och man var faktiskt lite överraskad att den var så bra som den var. Med det så ska den nog gått framåt jättemycket till den här starten. Det är Magnus A upp och fint läge. Det är klart, det är väl en vettig favorit faktiskt, men ja, vinner ju inte så ofta på slutet får man väl säga också då, men en på 12 i fjol, så att är väl lite inne på att vi ska gardera den här favoriten. Har väl en annan första häst egentligen i loppet också. Och det är? Det är tredjehandaren på sträcken här, men den tror jag kommer trenda något upp. 16% på 4 Donizetti som till slut fick vinna där på Halmstad. Det var uppe sitta kvällen där och man har ju jagat den i lite tuffare lopp innan. Starterna före det loppet i november, december, där hade den spår 12 och spår 8 ett par gånger i rad och var riktigt bortlottad mot tufft motstånd också. Efter vinsten på Halmstad så åkte man faktiskt ner till Vincennes och var riktigt bra i ett femåringslopp där nere på stora banan på Vincennes, och det brukar de kunna få med sig lite hårdhet av när de har känt att de har gått bra på den banan. Antar att man kunde köra barfota fram där nere. Nu åker skorna på igen, men det var ju faktiskt inte något större problem att vinna med skor då uppe sitta kvällen. Nu är det spår 4 bakom bilen och ja, det här är väl första hästen i loppet. Men vi garderar med några till. Vi kan väl ta den som är mitt emellan lika gärna direkt då. 3 Kimi de Quattro. Ja, precis. Den här pratade vi lite om på Färjestadstarten sist där, och det var ju Jens Lönnäus, våran kollegas idé i det loppet, och jag var väl lite tveksam då om den skulle räcka i silver, därför det var ganska tufft. Det var ett par tuffa hästar emot, det var ju där det var öppet för alla ston, så att det kom ju med ston som var rutinerade i de tuffaste storloppen och med pengar på sig för att kunna starta i gulddivisionen så att säga. Då gick Kimi de Quattro, den fick ju den satt ju fast helt enkelt med sparat, eller satt fast för länge och gick ju väldigt snabbt till slut. Det loppet vanns ju utav Shapes häst nummer 5 här, och sist var den fortsatt bra också,
för Torbjörn Jansson, och nu är det åter kusk plus när tränaren Björn Goop kör själv här från ett toppspår, så att och den är ju delad favorit här, Shapes, så att det är väl ingen den ska jag väl med på att den har varit, haft så fruktansvärt fin form här. Det var ju min idé i det loppet på Färjestad där, så att, och då var den ju inte alls så hårt sträckad. Ja, båda de här tre, Kimi di Quattro och Shape, som gick bra i det loppet, ska vara med här. Det, Kimi di Quattro är faktiskt bara 7%, så att ja, från fint läge och spurtstark häst som även kan öppna väldigt bra, kommer ju få en bra resa där framme, så jätteintressant. 11 Huddlestone var ju våran spik sist, där vi tyckte att många övervärderade 10 Axel Ruda i loppet. Nu blev ju Huddlestone ganska så klar favorit till slut och vann, men det var väldigt väldigt tryck från Vackera den gången, och han fick inte sitta i fred där. Det var lång och utdragen körning, och det var nog många som trodde att han inte skulle stå hem när Shapes och Axel Ruda fick loppet bakom där. Ja, de borde väl ha plockat ner Huddlestone helt enkelt, men han hade rejäl skalle där i spets och höll undan. Med sån fin vinnarskalle kan han få lite draghjälp här. Han har ju startsnabba ryggar i starten här, så kanske man kan chansa lite mellan hästarna och komma ner en bit före några av de andra här från bakspår. Inte otänkbart. Nej. Absolut toppform, och bara 11% den här gången från att ha varit rätt klar favorit sist. Så den sträckar vi, och så plockar vi bort 10 Axel Ruda, som faktiskt är mer sträckad än Huddlestone den här gången. Och Axel Ruda fick ju ett bra lopp då, och borde väl kunnat vara närmare i mål. Ja, lite, men det kanske rätar ut sig även den här gången. Ja, vi sträckar hästarna 2, 3, 4, 5 och 11. Mm. Då är det många streck. Får vi se nu när vi kommer till den sjätte avdelningen. Och då är vi framme i diamantstotsfinal. Och här har vi 220 000 i första pris. Och favoriten hittar vi på 20 meters tillägg i 9 Jeans and Passion. Ja, det är ju en favorit som faktiskt står ganska bra inne på tilläggsfållan, till skillnad mot i princip alla andra på tilläggsfållan. Man får ha tjänat upp till 1,2 miljoner på tillägget, men det är väldigt många hästar med mellan, eller väldigt många, men det är några stycken mellan 5, 6, 700 000 på kontot, så att de står ju väldigt hårt inne med tanke på att de där framme får ha tjänat upp till 480 000. Det betyder ju att det blir ju väldigt tufft. Och ofta ser vi ju de här diamantstofinalerna vinnas från startfållan helt enkelt. För att de står så bra inne. De har ofta varit två eller slagit hästarna från tillägg tidigare. Och sen får de fortfarande stå 20 meter före samma hästar som de har gått jämnt eller varit bättre än med samma förutsättningar tidigare, och som ett lopp till i kroppen och så vidare. Det brukar väldigt ofta vinnas från startfållan i finalerna just. Och på start då så har vi också en väldigt högsträckad häst inne med 5, Miss Mighty. Är det den du är inne på då? Var ju inne på den sist, att det kunde vara en tänkbar, att den inte skulle bli så stor favorit och ganska spelvärd spik den gången kanske. Så jag nämnde ju den som spikförslag sist. Då var det ett lättare lopp, det var på Östersund helt enkelt. Nu är jag inte lika övertygad om att det ska vara en så bra chans här. Det finns fler som är startsnabba, och den här har spår 5 i volten. Ska man gardera loppet så är den väldigt tidig såklart. Olle, pappa Wejersten är inte heller så jätte... Hans bror är det. Han är inte så jätte...
uppåt i alla fall i intervjuerna. Han tycker att det är lite för tufft emot. Men vi har ju en liten idé här. Queen är ju startsnabb men har svikit i spets två gånger på slutet. Och nu är man väl inne på att man vill köra den i ryggar. Och då kanske det är öppet för nummer två. Be a winner. Och Emilia ja, jätte, som börjar söka ja, på jag är jätteinne på det. Ja. Mm, jag är jätteinne på det. Mm. Två B winner är jag jätteinne på att den ska kunna få ta över där. Och hon är startsnabb av sig själv och skulle till och med kunna ta spets själv av egen kraft från spår två. Men Queen är ju väldigt startsnabb med och Björn Goop själv på springspåret. Det borde ju vara den som spetsar. Då kanske man, som du säger, kanske man borde vilja släppa helt enkelt. Jag var inne lite på att Queen kunde vara rolig skräll där på Axvall när inte var, men då släppte man ju till en mindre spelad sträckad häst till och med när man kom till spets. Sen har man provat i ledningen här och då har den vikt ner sig. Den står ju rätt så hårt inne, 200. De har under 300 000, 5 och 6 här, medan BO Winner har ju en bit över 400 000 nu med en vinst på Bergsåker sist. Och jag tyckte den höll väldigt, eller var väldigt bra på Färjestad där. Då fick ju Carity, man kan väl säga Carity fick loppet lite grann och ja, gick förbi. Men BO Winner höll undan mot ett par ganska bra hästar på tillägget där och övriga och var bra som två. Carity stod ju väldigt bra inne i det loppet och den hästen har man valt att inte anmäla till den här finalen för att då hade den hamnat 20 meter bakom Bio Winner till exempel. Så att det säger ju en del om hur bra Bio Winner står inne i loppet helt enkelt. Just på att hon är startsnabb så kommer hon att få en bra position där framme. Blir det spett så är det ju verkligen toppchans. Men den måste inte ha ledningen för att vinna det här loppet. Skulle kanske till och med kunna vinna loppet utvändigt om man nu väljer att köra Queen i ledningen igen. Eftersom Queen vek ner sig så sist så kan den nog göra det mot Be a Winner igen. Jätteintressant. Det är inte säkert att Queen att man laddar för fullt från springspår heller och man ser att man har chansen att krypa ner bakom Be a Winner, så väljer man nog att göra det i sådana fall. Så att nej, spets och slut på nummer två, Be a Winner. Men vi kanske ska nämna något om hästarna på tillägg här då, som det är en del som du sa står väldigt hårt inne. Sju Tacheri var vi inne på senast här, återigen tvåa. Ja, men som sagt, nu står han ju stenhårt inne med 537 000 på kontot, bara inte många tusen lappar över gränsen att stå 20 meter tillägg då. Samma Ridley's Dream har vi pratat om där, den som stack upp och blev lite favorit på Halmstad där uppe sitta kvällen där, då gick vi emot den, den var jättebra då som trea ändå, men här har den ju varit ute i två autostartslopp i sträck med amerikansk vagn och nu växlar man ner till vanlig vagn och sist den gick med den så var man oplacerad. Det är nog en häst som behöver den amerikanska vagnen för att komma till rätta. Jeans and Passion som sagt, det är ju jättevettigt att den är hårt betrodd. För det är ju den som står bra till där bak. Och den gick jättebra i det här loppet på Kalmar som Ridley's Dream också var ute i som tvåa. Så att, det är väl lite form där. Loaded Leila vann ju det loppet på Axvalla där det var jämnt spelat, det var målfoto och så vidare. Nu var den sämre, var hon sämre sist oplacerad den gången. Hon står också väldigt hårt inne i den här propositionen, 602 000, så att spår 4 i volten också. Detsamma gäller ju Sanibel, spår 5 i volten. Det är ju verkligen osäkert för den hästen. Vi har ju en däremot. Ja.
Ja, bra, förlåt. Fortsätt du. Ja, fortsätter häst efter häst och bara rabblar. Ja, ja, nej, jag tänkte mer, jag tänkte mer på, ja, på 15 Heroin Darling som trots allt vann sist och slog en del av dem här. Ja, precis. Det var det loppet på Kalmar där med autostart där både 8, 9, 12, 14, 15 var med, va? Och Heroin Darling fick vinna det, men det här är ju ett hopplöst läge med det bakspåret på tillägget. Så att det borde bli svårt. Seventh Heaven pratade vi om då med, var ganska bra i det loppet. Fick lite sparat också, men också bakspå på tillägget här. 12 Affinity Face är väl den då som var väldigt betrodd i det loppet, och den hade ju Lönnius som drag där på Halmstad på uppesittarkvällen, för det var ju också ett lopp där flera av de här på tillägget möttes. Då vann ju den, men då var det ju den här med att det var första gången i amerikansk vagn där. Som gjorde skillnaden, va? Nu har den ju ändå springspår och stallet har ju väldigt bra form, så ska man gardera loppet så 7-8% på Affinity Face som var favorit mot flera av de här där bak sist, det är ju jätteintressant då, va, på Affinity Face den här gången, även om det är vanlig vagn nu. Vi ser ju Colginis stall går rätt bra nu faktiskt. Men vi sticker ut hakan och spikar nummer 2 Be a Winner med Emilia Leo och till 8%, och då har vi en avdelning kvar att avverka. Och då är vi framme i bronsdivisionen, och här har vi återigen en favorit i nummer 4 Borups Victory och Daniel Wäjersten. Så jag ber om ursäkt till pappa Ulf då. Ja. Men den här är väl en av omgångens största favoriter, och det tycker vi väl är rätt så befogat. Ja, precis, det är jättebefogat. Det var ju, jag valde ju att försöka fälla honom sist på att det var innerspåret. Jag hoppades att det kunde bli häxa lite och bli över. Förstod jag att det var en bra uppgift även då. Nu klarade den ju av det momentet och höll upp spets från innerspåret och var bara totalt överlägsen. Den här är totalt överlägsen i klassen. 64% är ju högt såklart. Men, och den kommer kanske till och med att gå upp några procent. Det här kommer kanske att bli omgångens största favorit istället för den i gulddivisionen då, med tanke på att Claes Sjöström i gulddivisionen ligger lite lägre. Så att men det är ett så ihåligt lopp här med den här. Ihåligt är väl synd att säga, det är väl det att det är ett par hästar som höjer sig så ordentligt i loppet. De andra är inte dåliga bronsdivisionare, men det här är en riktigt, riktigt bra. Det är väl en som skulle ha hävdat sig bra i den här veckans gulddivision till och med, får man väl säga. Ja. Jag skulle precis säga det, de två största favoriterna kanske skulle möta varandra istället. Ja, precis. Det har varit lite roligt. Men här ser det väl upplagt ut att man ska kunna köra sig till spets eller ta en lugn start och bara hitta ner någonstans, för det är så fint läge, va? För det är ju inte alltid säkert att Robert Berg vill släppa ledningen om det står mellan honom och Wäjersten. Och då är det ju ett eller Labero jag tänker på, men den blir för gärna tvåa när det är lite tuffare emot. Den kom ju igenom jättebra, fick rygg på Borups Victory sist och höll bra som tvåa helt enkelt. Utan den som tillsammans med Borups Victory höjer sig lite här, det är ju två Gaylord Am. Som var så ruggigt bra med galoppen mitt i loppet, ställde sig, kom tillbaks ute i spår. Gjorde ju loppet där ute i tredje, fjärde spår hela vägen där och var bara bäst. Jag kommer ihåg när vi satt och gick igenom V7 minare. Du var så sugen på att spika den trots spår 12. Men spår 12, spår 12. Och så blev det 6-1. Och så, ja.
Ja, precis. Vi valde att gå kort med en spetshäst där, så det var ju lite dumt. Och du sa, men ska vi inte spika den då? Jag bara, vi var fram och tillbaka länge. Ja. Men så men blir det ibland. Så du går emot igen då? Ja, det blir väl nästan så. Ja. Nej, men grejen med loppet är att de två höjer sig så. Så att ska man gardera loppet, ja, då blir det två hästar och då hamnar man, då landar man en på 18% och en på drygt 60% och sen så är de andra osträckade, så att man får inget jättevärde ändå, värdeökning ändå i sista. Det är klart att fäller man en så stor favorit som Borups Victory så kommer vi att se skillnad på värdet såklart, men det blir ju ingen jätteutdelning med en 18% heller, så att vi försöker hitta värdet i tidigare avdelningar helt enkelt och se till att ha ett riktigt högt värde till femte avdelningen, och så avslutar vi med en lite chansspik då i sjätte, om man säger en riktig värdespik mot en trolig då i sista. Så att det blir ett lite något av ett tv-system. Jag brukar ju försöka hitta en spik tidigt, men det var svårt den här gången att göra det. Så att vi lägger upp systemet lite annorlunda än vi brukar, men två spikar försöker vi alltid spela med. Så Lucky Guy Boko är helt chanslös mot dem här. Han är ändå varit bra. Ja, precis. Det är ju en vass avslutare och nu åker den amerikanska vagnen på igen, men det är spår 8 bakom bilen och det, som du säger, det är klart den avslutar ju snabbt varje gång, men jag tycker bara inte den ska. Nej, den ska fan inte få vinna, för jag fick inte betalt när Tyler Misfud vann där på Jesus, så den ska fan inte vinna den här gången heller. Nej, precis. Jag tror han får väldigt svårt att, med det utgångsläget och slå både Borups Victory och Gaylord Am. Grejen med Gaylord Am är att den är inte så snabb ut och man får köra lite på säkerhet förmodligen, så att den hamnar ju efter favoriten ganska omgående, så att ja, då ska den göra loppet och slå Borups Victory. Det skulle ju kunna gå om det är den där, om det blir någon körning här mellan LL Labero och Borups Victory, men jag var lite inne på det i något lopp tidigare här, att vi pratade om det, att när det är finaler då, det är 220 000 i första, 110 i andra, och jag tror nog att Robert Berg kände att den där Borups Victory slår vi nog inte. Nej. Sist, och att han skulle bara vilja sänka den genom att toksvara. Jag tror ju att Borups Victory kan Weirsten ta en även efter lite körning, så kommer han kanske att vinna loppet ganska ofta från dödens ändå. Ja, och då blir inte Berg tvåa i sådana fall. Så att, nej, precis. Han fick ju andra platsen sist och så var från ryggledaren, så att jag tror nog att han skulle vilja ha liknande upplägg igen. Vi summerar lite då. Det blir 1320 kronor som systemet är på nu så här i början. Kommer fyllas på lite, dubblas ungefär. Men så som det är då, för er som lyssnar och vill anteckna, så kommer raden här. Avdelning 1, hästarna 5, 8, 9. Avdelning 2, hästarna 2, 5, 7, 8. Avdelning 3, hästarna 2, 5, 6, 9. Avdelning 4, alla 11 startande. Avdelning 5, hästarna 2, 3, 4, 5, 11. Och sen har vi då spiken på nummer 2, Be a Winner, och spik på nummer 4, Borups Victory. Och vill man leta efter andelar så hittar man dem vart? Ja, på ATG Tillsammans kan ni söka efter trav.se, ihopskrivet i ett ord med stora bokstäver, 200 i siffror följt direkt efter där. Trav.se 200. Då är det andelar för 200 kronor styck och vi brukar lägga runt 10 andelar, så att vi har utrymme att lägga till någon häst till i första eller en eller två hästar i andra där. Och landa någonstans mellan 8 till 12 andelar. Och du har ett jackpot-system också, va? Ja, det kommer vi öppna den här veckan också. Trav.se mellanslag jackpot, alltihop med stora bokstäver.
Kostar 500 kronor per andel. Vi kommer spela med en gemensam spik och så kommer jag väl att gå på någon annan här. Har inte riktigt bestämt mig för vilken som blir den gemensamma spiken och inte riktigt bestämt mig vilken blir, som blir den andra kompletterande spiken. Men jag pratade ju lite om hästar som kanske Laban Lagö i andra eller till exempel vad sa vi mer? Donizetti i femte kanske. Någonting. Mm. Något sånt vi kanske. Vi får se. Vi gör så att vi önskar alla lycka till med V75 och så hörs vi återigen nästa vecka. Ha det bra. Tumme upp.